Jag har hållit på med de här frågorna sedan 75 någonting så. 74, 75. Och sedan 94 så har jag jobbat aktivt, intensivt med att hjälpa människor med läkemedelsberoende, läkemedelsproblem. Lite brett så. Mest med psykofarmaka. Vad är det vanligaste? När ringer människor till dig med anledning av att de äter antidepressiva? Ja, man ringer ju till mig i olika skeden förstås. Det gör man, men ofta så är ju frågan den. Jag mår inte bra av det här. Hur ska jag göra? Och vad tror jag om det, så att säga. Situationerna kan ju vara väldigt olika. När människor ringer dig och har problem med det, hur mår de? Det här konstiga som du berättade om förut. Alltså, vad är det? Hur mår de? Jag har ju hört berättelser om att man känner sig innesluten, att man känner att man inte har kontakt. Va? Det har jag hört. Ja. Vad hör du oftast? Ja, att man känner sig jätteuppstressad. Känner inte igen sig själv. Mår illa. Tappat sexlust. Varför ska jag ha det här överhuvudtaget? Blir man inte beroende av det här? Ja. Min man blev sjuk i cancer och han fick ju antidepressiva och sen fick jag antidepressiva också. Och det är jättejobbigt, för jag tycker inte om honom längre. Jag skiter fan i att han håller på att dö. Och det tycker jag är hemskt. Då där har du ju alltså den här dämpningen som sker. Alltså somliga antidepressiva verkar både att det sätter igång människor som sätter fart. Det är uppiggande och sätter fart på folk då, i viss mån då. Kort tid eller så. Och då kan man ju bli överstressad och känna sig jättekonstig. Och motoriken blir jättekonstig. Och den andra sidan är ju just det här att man tappar förmågan att känna in andra riktigt så. Den är ju rätt så läskig. Men det är ju inte så att man, att det händer alla eller så där. Och någonstans, hon ringde ju till mig fastän hon, just för att hon kände så här, för att hon tyckte det var jobbigt att hon kände så. Så att man har, hon hade ju en typ av inlevelseförmåga kvar ändå. Så. Finns det fysiska symptom som människor får? Finns väldigt många fysiska symptom, men de är så väldigt spridda då, för att det här verkar ju centralt, och det verkar ju inte bara på serotonin liksom. Även om för serotonin sen verkar ju på andra saker, och det är ju sen har det noradrenalin som också, så många av de antidepressiva riktar sig på också. Så att det är ju så väldigt mycket. Jag tror att jag får hänvisa till lista på det alltså. När människor har sökt sig till vården med sina problem som mer än från den här listan, vad får de höra ifrån vården? Ja du, det har gått en månad då och jag känner ingen effekt. Ska jag fortsätta då? Ja, höj dosen. Eller jag mår bara jättekonstigt och mår bara sämre. Ja, men håll ut. Vi kanske behöver höja dosen också, för jag har inte tagit riktigt än. Och så där. Det är ju det budskap man får. Väldigt, väldigt vanligt så.
hos somliga läkare så har man ju börjat ifrågasätta hur pass effektivt det här är. Alltså, så man kan ju ge upp ganska snabbt då. Men generellt så är man väldigt envis. Och så byter man då preparat också. Och det ställer till det väldigt mycket. Detta att man experimenterar och så. Du får ju alltså med antidepressiva och så kommer det andra läkemedel på. Du utvecklar ju ofta en överkänslighet. Mot andra läkemedel, mot allt möjligt, mot amalgam till exempel, olika livsmedel och så som man inte tål vidare längre. Det kan vara protein, det kan vara socker, det kan vara många olika saker. Så att Man brukar säga, det står i FASS att antidepressiva har en insättningsperiod och också där man kan få stora problem. Och då brukar man ofta sätta in andra läkemedel, benzodiazepiner för att... Mm. Kan du berätta lite om den här insättningsperioden och vad är det som händer då? Varför väljer man ofta att dämpa det med benzodiazepiner och sånt? Vad händer under den här perioden? Ja, alltså... Det är klart att det finns en insättningsperiod eftersom kroppen ska vänja sig. Och när de säger att det brukar gå över så beror ju det på att de just har vant sig. Och då borde man ju kunna dra slutsatsen att man här försiggår en tillvänjning till ett läkemedel. Men den slutsatsen drar man inte, utan man kallar det bara för en insättningsperiod. Och det är inte alls säkert att de där sakerna tar slut bara för att det går ett tag. Det kan hålla i väldigt mycket. Det är sömnlösheten då och så. Då sätter man ju in kanske en snabb sömntablett och en sån här benzo-liknande. Och då skapar ju det nya problem. Eller så tar man någonting annat som också, ja, du vet, alltså Propavan och sånt här är ju ganska starka grejer egentligen som ställer till mycket saker, så att som inte heller räknas som beroendeframkallande. Men det är ju det eftersom kroppen vänjer sig till allting som kommer in i nervsystem, hormonsystem, signalsubstanser, ja, produktion och balanser och så. Reklamen var ju att med SSRI så hade man hittat en målsökande robot, vet du, som hittade precis där depressionen satt och verkade på den. Och det kunde inte vara mera fel. För det första så serotonin, det var bara en hypotes att det skulle ha med depression att göra. Det har ju liksom fallit. Att det fanns något enkelt samband där. Och sen så ser vi ju med den enorma variation på biverkningar och abstinenssymptom som uppträder att det här påverkar hela dig. Alltså. Och effekten på depression och ännu mera på utmattningssyndrom och så är ju väldigt tveksam. Risken, om du jobbar som en tok för att leva upp till alla andras förväntningar och behov och familjen och alltihopa, och så går du mot en utbränning, om man säger så, och så får du den här medicinen, och när den då verkar liksom på det som läkaren kanske tycker verkar vara ett bra sätt, då händer ju det, man kör på ändå. Man kör ännu mera. Man blir piggare ett tag och doktorn säger att det här ska ju hjälpa. Och vad händer i nästa skede? Då blir det
breakdown någonstans. Det är något organ som inte funkar längre. Eller jag kommer bara inte upp ur sängen fast jag tar de här medicinerna. Så att det har jag sett mycket av det där. Att det bara går fortare och fortare liksom. Och så sen så sitter man riktigt illa till. Och fixar inte längre att gå in i de gamla situationerna. Det går bara inte. Då har det en riktig... Då har man jobbat upp en riktig kraftig utmattningsdepression. Då, eller vad du säger. Med fobiska drag också. Att man tål inte att se. Komma i närheten av situationer som liknar det som man var i. Då behöver allting lugnas ner. Och det är det som det handlar om. Ofta när man ska jobba med och bli av med de här medicinerna som fortfarande triggar en och ställer till det. Det är att nervsystemet behöver lugnas ner. Man behöver lugn och ro förstås. Man behöver se sina egna behov. Man behöver kolla upp allt som kan vara, som kan göra att man mår sämre. Man får skriva ner vad man gör. Man måste, som med all läkemedelsutsättning, jobba mycket på att lära känna sina egna reaktioner och sig själv mycket bättre. Så är det. Sen har ju människor som har ätit antidepressiva i en längre tid också, och som, eller blandat olika, haft olika sorter och så. Varje sortbyte och så skapar ju ett nytt problem. Då ska det bort en tablett och då ska man reagera på det. Då ska man klara av det på några dagar. Och så ska det in ett annat på några dagar igen. Då är man inte så försiktig med att trappa ner och trappa upp. Då går det rätt tajt så ofta. Och flera sådana här omställningar är svårt. Alltså första gången, och du är ung kanske, då kan du ju byta tabletter. För då har, visserligen är en ung människa känsligare för biverkningar. Men å andra sidan så har man ju också, jag tycker det är lite motsägelsefullt. För att jag tycker också att man ser att somliga klarar det riktigt bra i början alltså. Men när det har blivit för många byten och för mycket tillägg och sådär, då funkar det inte längre. Och man kan utveckla, ja, är man på sjukhus också så, som en ung människa, så lär man sig en massa andra sätt att vara galen på med sig. Så. Nej, men alltså, man ser hela, om man är ung, man ser hela den där arsenalen av möjligheter att vara destruktiv och så. Mm. Du säger att man på något sätt måste stanna upp och låta kroppen komma tillbaks till någon form av normal tillstånd. Ja. Måste man trappa antidepressiva? Hur gör man då? Ja, man måste trappa antidepressiva. Problemet är ju att ibland har folk blivit så sjuka av biverkningarna och så kallade insättningssymptom, men biverkningarna, om man säger så. För insättningssymptom är ju biverkningar. Då blir man ju tvungen att göra det snabbt. Om man blir riktigt sjuk av det snabbt. Va? Det kan ju vara sådana situationer. Men helst så ska man ju undvika det. Även om man känner sig riktigt sjuk. För man kan ju bli ännu sjukare. Om man hugger av det då. Det har jag tyvärr
exempel på. Som en otroligt viktig aspekt av det här innan vi kommer in på nedtrappningen närmare. Det är ju, och det måste alla läkare också tänka på, att de som kommer till mig, till oss som håller på med det här, de säger så ofta att jag har alltid vetat att jag är känslig för läkemedel. Och då ska man banne mig lyssna på det alltså. För att det är de som sitter här och berättar att jag vill inte ha dem. Jag var tvungen att ta dem om jag skulle få hjälp med något, på något sätt. Och man var otacksam om man inte tog emot. Och Försäkringskassan säger ifrån att jag måste ju ha någon behandling. Så att det går inte. Utan är man känslig mot läkemedel så ska man inte pröva de här medlen. För de sätter igång så mycket tok. Och ingen idé att pröva ens alltså. Gör något annat. Det finns mycket att göra. Så att det är jätteviktigt att lyssna på det alltså. Det är ju tragiskt. Jag menar, vad mycket resurser som går åt på att skada istället för på att hjälpa. När man får varningssignalen men inte lyssna på det. För det vet läkaren bäst, tycker de ofta då. Ja, jag vet inte riktigt hur det går till. Men sen nedtrappning. Det är ju jätteviktigt. Det är det. Och 10%-regeln har vi ju här också. På det här området. Och den får ju varieras väldigt mycket. Många får ju klara inte av trappa mer än 1%, om man säger så. De får till och med dela kapslar och räkna korn ibland. När det är korn i kapslar, om du förstår. För att det går inte liksom. De känner av precis, om man tagit bort 4 korn, så känner de av precis abstinensen, hur den går och hur den utvecklas och hur den lugnar ner sig. Och så får man ta nästa steg. Det kan väl vara så att det där är svårt att säga, men 14 dagar per steg tycker jag är rätt så rimligt. Men andra får ju ta det längre perioder också. Och så är det väldigt viktigt att det här är svåra grejer, och ger man sig innan man vet hur man fungerar, alltså, men när man har lärt sig det, så kan man ju lätt ta felaktiga beslut. Och då är det ju så med vad det än gäller för utsättning av psykofarmaka, att har man tagit ett felaktigt beslut, om man har själv gjort det eller läkaren gjort det, man har rätt att göra om och göra rätt, man har rätt att, och man ska backa om det behövs. För att tvinga sig igenom en sån här abstinens, om man säger så. Det kan vara väldigt dumt. Hur lång tid tar det liksom att trappa ur och på något sätt komma till normala gängor? När vi pratade om bensodiazepiner så pratade vi om att ha siktet liksom bortanför nollan. Är det samma sak här med antidepressiva? Hur lång tid kan besvären sitta i? Men det är lite jobbigt här på det här området. Alltså för att, när det gäller... Alltså, vi ska nog börja. Jag har gått in på de svåra grejerna rätt så snabbt här. Om jag backar lite grann här, så är det ju så att det finns, man kan göra en förnuftig uttrappning med 10% på 14,
var 14:e dag och det går bra liksom. Det är väldigt olika. Första gången så kan man nästan sluta tvärt liksom, när det händer och sådär. Så att det är väldigt många, man ska inte skrämma upp för många människor. Men det finns ju människor som får riktigt långvariga besvär. De får så att säga nya sjukdomar om man säger så. Kanske att de har haft den tendensen tidigare och så har det här förvärrat det. Vi har skrivit om långa, svåra besvär efter av antidepressiva då. Och försökt få hjälp med det från forskning och titta på vad det här beror på. Och vi har ju då, som jag säger, forskat på det här med de som känner från början att de aldrig har tålt läkemedel, de har mått dåligt av en magnesyl liksom så. Den typen. Så att, och där kan det ju bli väldigt långt alltså. Det finns ju de som inte blir friska idag. Det är ju så. Och vi vet ju inte hur sjuka de hade blivit utan det heller naturligtvis. Men det kan man inte vara bombis på. Den här sjukdomen har kanske kommit upp senare ändå. Men jag tror inte riktigt att det är särskilt vanligt. Utan det har kommit i en följd av olika dåliga experiment med människor, om man säger så. Du ska få det här, det hjälper, och du ska få det och det kommer att hjälpa dig. Och sen så blir det kvar. Så att man kan inte utlova på det här området. Det är svårt att utlova att det går bra för alla. Men här är det ju viktigt att man tar hand om det som kommer upp. Att man förstår att det här är en... Att i den mån det har dämpat en... alltså känslomässigt och sådär. Så har ju en massa känslor då. Som har drunknat i det här. Minnen och sånt där. Så man måste ta på allvar när de kommer upp. Och så. Man pratar ju ofta om att du kan inte få terapi. Du kan inte få terapeutisk hjälp för din depression om du inte tar antidepressiva också. Och sen å andra sidan, du kan inte få terapi som dämpar dig, till exempel benzodiazepiner då, om du tar sånt, för det dämpar dig, men det gör ju också antidepressiva en hel del. Så att man behöver, när det är jobbigare fall vill jag bara inte säga, men när det är jobbigare bakgrund så med svårare upplevelser bakom och sådär, så fungerar ju utmärkt att göra det här tillsammans alltså. Man trappar och man tar emot det som kommer upp. Och lyssnar på det och försöker hjälpa till med det. Och det får man ju skaffa sig hjälp för då också. Man brukar prata om många som ringer, eller i alla fall en del säger väl att de har det väldigt svårt att sluta. Och känner sig beroende av de här tabletterna. Mm. Medan sjukvården är kategorisk. De säger att de här tabletterna är inte beroendeskapande. Hur kan de säga det? Så att säga? Kan du redogöra för att hur patienter känner sig och sjukvårdens svar och vad det här beror på? Att det är så fruktansvärt olika. Så. Ja. Man får höra att det här kan du inte bli beroende av. Det är omöjligt. Det
det är en total missuppfattning. Och så pekar man på de definitioner som finns, som egentligen av läkemedelsberoende handlar väldigt mycket om missbruk. Så det är klart att den definitionen stämmer inte riktigt in. För det är inte några medel som funkar något vidare för att missbruka. Man är inte bara destruktiv eller något. Men det får man höra. Men det blir väldigt konstigt när man då sen kommer tillbaka till doktorn som säger att vill du sluta så gör bara det. Det är lugnt, ta hälften och sen slutar du. Så är det borta efter 2 veckor. Eller sådana varianter. Inte bara sluta då, jag blev inte beroende av den. Nej, men du kan få utsättningssymptom. Så att, och som jag säger då att det kan ta flera månader och sådär också. Idag säger man. Ja, men är jag inte beroende då? Nej, det är din inte beroende. Men alltså, vi har olika språk då tydligen. De har hittat på ett eget språk där beroende inte är beroende som vi andra säger. Men det krånglar ju till det att du inte pratar patientens språk. För de räknar ju med att beroende är att det inte går att sluta. Ofta. Och då tycker jag helt enkelt att man ska lyssna, tala det språk som patienten har och inte hålla på och låtsas som att det är någonting helt annat. För det är ju inte heller något helt annat. Det är ju samma. Kroppen anpassar sig precis som vid morfin och bensodiazepiner och så. Till ett ämne som kommer in i kroppen och så. Så blir det kompensationer för det som den ändring som har hänt. Va? Och sen så får man ju då symptom när man försöker sluta med det. Det gäller ju neuroleptika också. Fast neuroleptika, alltså psykosmediciner. Psykosmedicinerna, de till skillnad från alla andra psykofarmaka, så sänker ju de dopaminerna som är så centrala i vårt belöningssystem. Men likt förbannat. Det går ju liksom inte att droga sig på någonting som sänker dopaminsystemet. Alltså missbrukar det. Men likt förbannat så blir man beroende. Man kan känna samma influensakänslor som när du slutar med heroin. Och det är väldigt mycket som är gemensamt för de här olika abstinenserna.